Jag tänkte inte så mycket på mitt ben. Jag trodde att jag var som alla andra liksom. Gunnarbo! Ja! Jag skulle vilja känna så fortfarande. Att jag bara kan springa rätt ut och bara göra precis vad jag vill. Bra. Inom parasporten så är Paralympics så mycket större än allt annat. Jag har mycket smärta som jag slåss mot. Drivkraften är ju extrem. Hittar du din dröm, verkligen det du vill göra, då kommer du uppnå dina drömmar.